Så det finns inget mer att säga här. Hej! Hej! Här har ni kört fram en hel buss. Ja, det stämmer bra det. Vad är det här? Mobila kontoret på Stureplan. Och det är ja, varje helg. Ställer hit den vid 10-tiden. Och sen får den stå här till imorgon bitti. Och kring den finns det då 8 poliser. Med en gruppchef som leder dem. Och sen så är det 7 kollegor till. För vad är det som brukar ske här? Det är mycket berusning, folk ute och festar, de går in i varandra, det blir småbråk, det blir tumult och det kan bli lite större bråk. Folk som kommer i gäng tycker att de ska få komma in, blir inte insläppta, det blir bråk och stök. Mycket krogar, folk dricker och kan inte riktigt sköta sig. Får man gå in och titta? Det kan vi göra. Det är bara att kliva på. Jaha, ja, det här ser ut som ett kontor lite grann. Ja, det finns ju möjlighet att koppla upp sig och sitta och skriva om det skulle vara så att man behöver. Man använder ju det ganska sällan, utan däremot sitter man med allmänheten och tar emot lite anteckningar och eventuellt kommer de och har... Ja, det har hänt någonting helt enkelt som de vill prata lite om. Det kan vara att de tycker att de har blivit orättvist behandlade i någon kö någonstans av ordningsvakter eller liknande. Eller helt enkelt bara tappat bort plånboken och behöver få hjälp med lite telefonnummer och grejer till spärra kort. Nu ska vi hälsa på ordningsvakterna på Oxid. Visa upp sig för vakterna och publiken som är inne på det stället. Att det skapar en trygghet, att även människorna blir medvetna om att polisen är närvarande. Så kanske de drar sig för att begå några dumheter. Ja, ja. Har man sett mycket poliser, återkommande gärna. Väldigt gärna ska man återkomma flera gånger under kvällen. Och då fastnar det förhoppningsvis någonstans i bakhuvudet att polisen är här någonstans. Vi gör ingenting dumt. Funkar det? Ja, det sägs funka. Uh-huh. Sägs funka. Och det är väldigt uppskattat av ordningsvakterna. Och ibland så ser, fast man står här i gul väst så uppstår det spontana bråk. Man förvånas varje gång hur folk, trots att man står här i gul väst, ändå börjar slåss. Rakt upp och ner. Ja. Men hur är det att jobba här då? Psykosocialt så är det väldigt påfrestande att träffa alla dessa berusade människor som inte köper det man säger. De accepterar inte avvisningar eller tillsägelser. Det kan vara väldigt jobbigt. Bra. Vi försöker återkomma under kvällen för att visa på så mycket som möjligt. Har ni möjlighet att göra det gärna? Skulle ni behöva så kommer jag höra av mig. Det är bara att ringa. Det är bara att ringa. Vi svarar och skickar polisen på en gång. Kanon. Vi ses senare under kvällen. Har ni lagt märke till att polisen brukar ha sin stora buss här nere? Ja, det har vi. Vad tänker ni om det? Jag tycker det känns bra. Det känns säkert och man känns sig tryggare när man går ut om kvällen. Just här kring Stureplan så känns det tryggare för att det är poliser. Men när man kommer, som man säger, men när man kommer längre ut så är det, så känner man sig lite mer ensam och lite mer trygg. Men det känns bra att det är poliser, absolut. Nej, men senare framåt. Kolla av humlan bara, knata igenom lite. Det blir först lite senare. Ja. Vi ska bara se vad som händer där. Patrik, vi behöver bara kolla vad det är för någonting. Ja, vi kollar. Vi står där och så bara utbryter det slagsmål. Han har jätteattityd. Sånt jag till att du ska inte skicka. Vem du? Den här killen, han ger mig smäll här då. Och någon utav dem? Jag tror det var en annan person. Jag har varit skitlacket. Så jag ser, jag bara, abo, vad händer brorsan? Så ni känner inte varandra? Jo, vi har träffat på fest, på en fest förut. Målsägaren pekar ut. Och vi går ju med de här då. Stockholm! Om du tänker tillbaka de senaste tiden här, vad är det allvarligaste som har hänt då? För 2 veckor sedan var det en knivskärning högre upp på Birger Jarlsgatan. En man som blev nekad på en krog och då gick han till angrepp och knivhögg några... Jag vet inte exakt vad som hände, men det var nog knivattacken.
Det är ju ganska allvarligt. Att unga män blir upprörda för att de inte kommer in på krogen och sen tar till våld. Det var ju precis det som hände vid Stureplansmorden. Ja, precis. Jag var ju inte polis då, men jag var ganska ung. Men det var precis vad som hände. Var det någon som blev nekad, blev väldigt upprörd och hämtade ett automatvapen. Så det är väl det värsta som kan hända. Du var inte så gammal då? Jag var runt 13 år gammal. Så. Är det här något som man talar om, Stureplansmorden? Ja, det dyker upp ibland. Ja, det är ju flera kollegor som nu är lite äldre i tjänst som var bland de första bilarna på plats. Det var obehagligt, tyckte de. Till stor del så handlar det om att vi ska minska brottsligheten. Och då är det framförallt våldet som var ganska påtagligt här för ett antal år sedan. Som vi har faktiskt sett, och det har statistiskt sett också visat sig gått ner. När vi har kunnat bemanna det här området frekvent och kontinuerligt hela tiden. Men du har några timmar kvar att jobba? 6 timmar. Hur känns det? Det känns helt okej. Jag mår bra, än så länge. Hur ofta hänger du där nere vid Stureplan? Aldrig numera. Ja, det gör du väl? Nej, aldrig. Ja, man går på restauranger där i kvarteret? Ja, fast det är ofrånkomligt för att det ligger väldigt mycket krogar där. Då, jag brukar då anlända vid 7:30 och gå därifrån vid 11. Ja, men det hängde där förut? Out of action time. Nej, det vill jag inte påstå. Nej. Jag har aldrig hängt på Stureplan faktiskt. Det har jag inte. Är det vettigt då att polisen lägger ner så mycket resurser för att hålla ordning på berusade kroggäster? Ja, det behövs ju inte särskilt mycket av en misshandel då som man förebygger för att du ska betala den kostnaden. Och det har ju en effekt. Den är ju tydlig, men samtidigt är den ju inte dramatisk. De hävdar ju att de verkligen förebygger brott. Ja, det gör de förvisso. Och sen kan man ju då ha föreställningar om hur mycket de kan förebygga och sådär. Och någon tycker väl att om det är 8 poliser på en yta av 1000 kvadratmeter så borde det räcka. Men det räcker alltså inte för... Det finns till och med folk som är så illa ute så de ser det som en poäng att börja slåss mitt framför ögonen på dem. Och de kan man inte förebygga. Men vad kan man göra för att hindra det där då? Ja, en möjlighet är att stänga krogarna. Jaha. Ja, du hör väl hur korkat det låter, va? Men det ska naturligtvis funka utomordentligt väl, va? Om man exempelvis skar ner och så där och tog ifrån dem deras alkoholutskänkningstillstånd och sånt. Det skulle ju få också dramatiska effekter. Men då blir det ju en intressemotsättning här mellan det som restaurangägarna brukar kalla för en levande krogkultur. Mm. Och i den inkluderar man det faktum att några tusen får på käften varje år i Stockholm enbart. Och det där andra då, som att ta bort dem, så att de får antingen göra som jag, går ut och äta en tidig middag och sen gå hem. Eller också sitta hemma och kracka.